egentligen det här med att integrera? Men bara ditt sätt att fastna i ord. Jag tror jag säger rätt mycket om hur obekanta vi är med vad ordet integration betyder. En av mina tydligaste minnen från golfrundan med Jimmy Åkesson var att vi pratade om integration. Och han menar på att jag misslyckats med integration i Sverige. Och jag sa att det kan vi inte ha gjort, det är omöjligt för vi har aldrig provat. Däremot så har vi misslyckats fatalt med segregationen, det var ingen bra idé. Och assimileringspolitiken har gått åt helvete, så låt oss prova integration. Men det jag vill få sagt med det är att vi måste vara väldigt noga när vi pratar om så här komplexa och konfliktfyllda och känslomässiga ämnen som det är. Och om du kollar upp vad ordet integration betyder ur samhällsperspektiv, så betyder det inte att de ska komma hit och lära sig svenska. Jag är ledsen, alltså det är inte integration. Så om vi ska jobba med integration, då får vi prata om integration. Och integration betyder när summan av delarna blir större än helheten.